det blir inga frågor till dig nu, för du kommer vara kvar. Och dessutom så vet jag att den där viktiga frågan, vad gör Skandia med all den här teknologiska utvecklingen och all den här kunskapen som du förmedlar och allt behov inom hälsan? För det kan nämligen Kristina Hagström prata om. Och om du kommer upp så får du göra din tolkning, och jag vet att du kommer prata om både investeringsmöjligheter och erbjudande till våra, vi som ägare, och hur hela hälsofältet kommer utvecklas på Skandia. Välkommen. Ja, tackar. Vi får börja, så ska vi se. Så att, ja. Jo, nu hör ni mig? Ja, det gör ni. Perfekt. Kul att vara här igen. Jag har varit hos er några gånger, så att jag kommer prata lite om vår resa inom hälsa. Men jag kommer inte gå på djupet som jag gjort tidigare med, utan bara liksom backa tillbaka till er som inte har sett det förut. Men också, vart är vi på väg i nästa steg? Jag själv började på Skandia 2001, och 2002 så blev vår sjukförsäkringsaffär. Den gick back med 2,6 miljarder, och då blev det en styrelsefråga. Där man sa, gör någonting, få ordning på det här, varför är alla sjuka? Och det var 2003. Vi började med forskning med Bengt Arnes, som är professor i socialmedicin. Vi drev ett antal projekt för att se om vi kunde få tillbaka våra sjukförsäkrade kunder i olika bolag. Fast det var ju egentligen inte vårt ansvar, men vi tyckte att vi ville se om vi kunde göra skillnad. Så vi investerade 5 miljoner i 150 personer, och efter 2 år så hade vi fått tillbaka 66% av dem tillbaka till arbetslivet. Så vi stängde skador för 240 miljoner, och då blev det ett väldigt bra business case. Sen tyckte vi att vi borde egentligen vända på hela affärsmodellen. Vi borde ju egentligen ge bort saker och ting gratis i förväg. Och det där var ju inte så många chefer som tyckte det var så himla smart att vi skulle ge iväg 100 miljoner gratis i förväg. Och sen tro på att vi skulle få den effekten. Så det tog faktiskt 5 år innan vi fick igenom det. Och det var tack vare att vi hade en upphandling inom Max Mathisen, som en stor mäklarkår, som var väldigt tuff. Och då så sa Bengt Åke till slut till mig, men varför gör du inte det här som du vill göra? Och då tänkte jag så här, ja, du skulle bara veta att din underställda chef, som är min chef, förbjuder mig att prata om de här frågorna. Men i och med att högsta hönset sa att vi skulle göra det, så gjorde vi det. Så vi gav iväg en hälsoförsäkring kostnadsfritt till våra sjukförsäkrade kunder. Sen hade vi också hjälpt ett antal arbetsgivare att få hjälp med olika typer av tjänster och konsultupplägg, som ledarskapsutbildningar, olika typer av stressföreläsningar. Vi hade skapat en hälsosluss och lite sånt. Och det sa, de företagen sa så här, men vi vill ju ha det här av er. Nej, men det här har vi bara gjort för att vända det här negativa resultatet. Så att vi är ju bara ett försäkringsbolag. Vi ska ju bara få ordning på vårt produktresultat. Men efter 3 år så insåg vi också i samma veva att kunderna alltid rätt. Så varför borde inte vi hålla ihop helheten för våra arbetsgivare och individer? Så då lanserade vi Skandias hälsokedja, som består av både att vi ger bort förebyggande tjänster, men man kan också köpa tjänster och försäkringsprodukter. Och då vann vi årets innovation i försäkringsbranschen 2009. Nästa steg var att vi började prata med Harvard University och Michael Porter. De ville hitta ett bolag i Sverige som jobbar med något som man kallar för shared value. Och shared value, det är innovation, samhällsnytta och affärsnytta. Och när de kom till oss inom risk och hälsa, som jobbar just med att ge bort saker och ting gratis för man tror att man ska få effekterna. Och där vi visade att vi hade minskat sjukfrånvaron med över 50%. På 10 år, och att vi, beroende på att vi är ömsesidiga, det är ju kunderna som äger pengarna, så kunde vi sänka premierna till ända upp till 80%. Så vi hade ju arbetsgivare som ringde till oss och sa så här, det är nog fel på min avi, det är alldeles för lite premier. Nej, men det är för att vi har så mycket överskott nu, så nu kan vi sänka premierna. Och det där tyckte ju Michael Porter och Fortune Magazine var helt fantastiskt. Så vi blev rankade 2016 på Fortune Magazine bland 50 bolag globalt på 20:e plats, just för den här nya innovationsmodellen att förebygga och sen hämta hem kostnader. Nästa steg som vi har gjort, det är att vi tror att vi skulle kunna göra en förändring av livsstil, och att man gör det på ett roligt sätt.
Så då investerade vi i en hälsoapp som heter Virgin Pulse, där man tittar på hur äter jag, hur sover jag, vad har jag för relationer, hur mycket steg rör jag på mig, etc. Och bygger upp en hälsobonus. Så om jag är aktiv i den hälsoappen så kan jag få ända upp till 1000 kronor i hälsobonus. Och vi har hållit på sedan 2017 och Skandia var först ut, för vår HR-avdelning ville att vi skulle vara det, och 86% av personalen gick med. Nu har vi 7800 individer inne i plattformen och vi ger ut en hälsobonus nu i år på upp till 1 miljon kronor. Så vi hoppas att vi ska få den här beteendeförändringen till att vilja vara mer hälsosamma och göra det på ett roligt sätt. Sen håller vi på med två nya idéer och det knappar ju väldigt in på det som Stefan är inne på. Och det är det här att vi ser att vi behöver möta kunden ännu lättare med tekniken. Vi har ett antal projekt igång med olika typer av artificiell triagering för att kunna jobba hemifrån och ge symptombilder och liknande. Vi kopplar ihop det med ett antal nya tekniska bolag där man då också tar in kronisk sjukdom med olika typer av appar och även där jag som vårdleverantör är med. Vi tittar också på att patienten äger journalsystemen där man också möter och patienten tilldelar informationen. Vi tror att vi ska bygga en strategisk plattform för våra kunder att mötas digitalt eller per telefon eller fysiskt möte, att man ska kunna välja. Och vi tror att om vi kan hjälpa kroniskt sjuka patienter eller kunder hos oss med olika tekniska lösningar, då kommer det avlasta, det kommer också minska skador och det kommer öka trygghetssystemet för mig själv. Den andra delen som vi också har som idé, det är att vi ser ju att vi blir så nära med våra arbetsgivare och försäkrade individer under arbetslivet. Men att vi i princip släpper dem vid pensionsåldern. Och egentligen borde vi liksom följa med under hela livets gång och bygga upp en struktur beroende på välfärdsfrågorna. Så det vi tittar på och leker med, det är att paketera ihop en affärsmodell som är liknande hälsokedjan fast mot seniordelen. Att få en vårdlots. Sofiahemmet exempelvis har gjort ett projekt med seniorer där det visar sig att flertalet av dem har felaktiga medicineringar som gör dem mer sjuka än friskare, där man plockar av mediciner och de pignar till. Och det vi tänker då, det är också den här lotsen att komma in i vården, både genom försäkringslösningar men också lotsa den rätt så man känner att man får en trygghet. Den andra delen, det är ju att vi ser att hemtjänsten framförallt i Stockholm fungerar riktigt illa. Och här skulle vi kunna så att säga, skapa också för våra kunder en annan typ av trygghet. Att, så att säga, kunna välja, jag vill ha någon som promenerar med mig, jag vill ha x antal personer som kommer i mitt hem, det får inte vara hur många som helst. Jag ska känna mig trygg i omhändertagandet. Även att man kan ha så att säga, övervakning där man kan ha direktkontakt om man faller eller liknande. Och så tittar vi också på boenden, för det är också en stor utmaning som vi har. Det är några av de idéerna som är på gång. Men det jag tänkte prata om, det är det här. Social bond, där vi vill försöka skapa vinster utifrån välfärdsfrågorna. Och den dialogen började vi faktiskt med Socialdepartementet och Försäkringskassan för 3 år sedan. Och då kan man ju fundera på, vad är en social obligation? Jo, ni har säkert hört talas om gröna obligationer när man investerar för att försöka få bättre miljö. Men det här området är globalt ett sätt att möta i sociala delar inom välfärd, att komma tillbaka till arbete etc. Och här kan ni se hur utvecklingen har varit globalt, att det stiger kraftfullt. Att man vill gå in och investera och så gör man ett typ av kontrakt. Vad man gör då det är att man villkorar upplägget, sätter mål och vision och nyckeltal. Så man har en investerare som finansierar insatsen i förväg. Man har en utförare som ska göra den här delen, exempelvis att få tillbaka individer till arbete igen. Eller att kunna få boende och inte vara hemlös, etc. Och om man ser då att man gör en investering och får tillräckligt bra effekt
så man faktiskt spar pengar, då får man en återbetalning av det. Precis likadant som vi har gjort inom Skandia. Att vi gav bort saker och ting i förväg och så fick vi effekten på att minskad sjuklighet. Och tittar man på de sociala social impact bonds som idag finns, så ser man att den största delen är återgång till arbete. Och där vet vi att vi är väldigt duktiga i Skandia att just jobba med att få människor att inte bli sjuka eller att snabbt komma tillbaka. Så det som samhället som har som utmaningar, det är ju både att skapa avkastning på pensionskapital, men vi måste minska den ökade sjukligheten och kostnaden i det. Så vi leker med en tanke att vi skulle kunna gå till en kommun, titta på hur sjukligheten ser ut. I den här exempelkommunen så har vi 6% i sjuklighet. Det är ganska låg sjuklighet. Kommunen ligger oftast mellan 7-10% i sjuklighet. Och då har vi sagt att det är en medellön på 364 000, bara för att ha ett räkneexempel. Och så säger vi att vi skulle jobba med vår hälsoförsäkring, där vi förinvesterar den här försäkringspremien under 2 år. Det är nästan 30 miljoner. Försäkringskassans kostnad för de här 540 personerna som är heltidssjuka, det är 147 miljoner. Om vi leker med tanken att vi skulle få tillbaka 25%. I Skandia har vi ju minskat sjukligheten med över 50%. Men om vi skulle minska sjukligheten med 25%, då har vi fått tillbaka 36 700 000. Det är alltså mer än vad vi investerar i. Om vi leker med tanken att vi skulle nå det målet som vi själva har nått med 50%, då minskar vi sjukligheten med 73 miljoner 300 000 på en investering på knappt 30 miljoner. Så här finns det ju verkligen en lek med att göra en ny affärsmodell och visa på hur man kan förändra. Så vad vi har tänkt, det är ju då att vi skulle förinvestera med kapitalförvaltningen, ställa ut en villkorad social impact bond. Och vi vill jobba tillsammans då med Socialdepartementet och Försäkringskassan för att få den här affärsmodellen att falla på plats. Och den här dialogen började vi med för 3 år sedan. Den var väldigt positivt med Socialdepartementet från början och även Försäkringskassan. Men sen har man ju drivit frågorna i en helt annan riktning. Så vi, liksom vi stannade upp helt enkelt. Men vi tror att det här är någonting som vi som försäkringsbolag och andra investerare bör kliva in ännu mer i. Och nu har du mick, Stefan? Nej. Och Leif? Jätteintressant. Och du slutade väldigt ledande med att det inte har gått framåt på det här intressanta området. Jag var i Almedalen och lyssnade ju på chefen för investeringar, Lars-Göran Ollevall, och med politiker och bland annat Norrköpings kommun, Hankvist. Och det finns ju en stor vilja, men man får inte med sig Försäkringskassan ordentligt, som du pekar på. Vad är det som, och där tror jag att även Stefan kliar lite i dig här när du hör de här problemen. Ja, nej men alltså min personliga del i den här dialogen som var väldigt positiv från början, det är att det finns en rädsla att våga ändra. Man har gjort ett praktiskt exempel neråt Göteborgshåll i Västra Götaland, så man kan göra dispenser på det. Men jag tror framför allt utifrån hur man sen drev välfärdsfrågorna, så har man ju drivit dem i en helt annan riktning. Alltså man har inte alls drivit den till att förebygga och hjälpa till. Utan man har ju satt upp måltal till att minska sjukligheten genom den tidigare generaldirektören. Och man utförsäkrar ju människor på löpande band. Inte för att de är friska, utan för att man ska nå ett mål. Stefan, vad säger du? Ja, om man ska vara väldigt krass, på seminariet i Almedalen så hade jag också en representant för fackföreningen. Alltså hon var inte helt avvisande, men ungefär så sa hon att det är mest kommuner som har den höga sjukfrånvaron och landstingen och som är så att säga kunderna i det här upplägget. Och alltså
som från hennes utgångspunkt så borde ju kommuner lyckas med detta själv och tjäna hela vinsten istället för att som dela med sig vinsten till oss. Och det, men ja, jag tror att det är ett slags önsketänkande från hennes sida, men jag tror att det är ett skäl till att processen bromsats upp. Men så småningom kanske man inser att man inte klarar det själv. Ja, nej, jag gjorde samma reflektion. Jag är ju engagerad i Solna till exempel. Och jag vet ju att sjukfrånvaron är ju ganska hög där. Och jag förstår problem med Försäkringskassan. Men ändå så skulle ju kommunen tjäna ofantligt mycket på att få ner de här. För det har ju med kvaliteten i det utförda arbetet att göra. Det har med kostnader för vikarier och gud vet inte allt. Så att egentligen ska vi försöka intressera en enskild kommun och se om de är intresserade. Absolut. Jag ska försöka hjälpa till. Jättebra. Kristina, jag är lite nyfiken på hur du såg på Stefans förslag om den här hälsoportalen. Jo, men det är precis, alltså det är bara jag älskar dig. Det är precis det här som är en av de idéerna som vi försöker förankra i organisationen. För det är den utveckling som kommer ske digitalt och också underlätta på ett helt annat sätt. Och jag kan faktiskt berätta, jag vet inte hur många här inne som går in på min pension någonting. Ja, men det var faktiskt några stycken och jag är inne där ganska ofta för jag råkar ju vara just i den tiden då man börjar se så att säga horisonten och då blir man väldigt nyfiken och det har faktiskt också lett till att jag sparar mer i Skandia. Ingen reklam här men ändå. Men vi tänkte faktiskt släppa in publiken. Om det är någon som sitter med någon fråga så får ni gärna räcka upp handen och ge den. Och glöm inte att presentera ditt namn också. Du får vänta lite så kommer en mikrofon. Kristina, ja. Julafton för mig. Du får gärna ge ditt namn. Så här. Mm. Är bra så här? Ja, jag säger fortfarande att det var julafton när Kristina berättade vad som hände. Redan för 30 år sedan pratade jag i landstinget. Jag var med i landstinget där och ville att man skulle i budgeten öka kontot för friskvård. Det fanns inte en krona till friskvården för 30 år sedan. Och det har inte hänt så mycket sedan dess. Jag anser att det här måste vi tänka på. Och jag bearbetar alla mina vänner att gå en halv mil om dagen och göra lite yogaövningar och så vidare. Frisk luft så mår du mycket, mycket bättre. Jag går in på mitt 85 år nu. Oj. Och jag håller fortfarande på med detta. Genom att jag var med och starta hälsohemmet Tallmogården uppe i Dalarna. Och då har jag lärt mig en massa tricks. Men fortsätt, gå en halv mil om dagen. Gör lite yogaövningar och ät nyttig mat. Lycka till! Med stöd av hälsoappen från Skandia. Jag skulle vilja ställa en fråga till dig, Kristina. Att detta här som ni gör på hälsoområdet, det som är själva grejen i det hela, det är att ni har samarbetspartner som följer det ni säger till systematiskt. Absolut. Och som ni vill, va? Och jag skulle misstänka att det är själva klon i det hela, va? Mm. Har ni fler områden som ni funderar på? Ja, det är ju framförallt seniorkedjan. Att bygga samma struktur med samarbetspartners för att tillgodose en trygghet där man också väljer som kund. Vad är det jag vill addera på och hur ska min framtid se ut? Mycket intressant. Jag kan nämna ett annat exempel. Va? Och det är ju egentligen från min hemkommun Solna. Va? Ni som känner till Solna, ni vet att Solna har lyckats alldeles fantastiskt när det gäller att få tillbaka människor som är långtidsarbetslösa. Människor som kommer från andra länder och få in dem i jobbet. Och det är alltså väldigt få socialbidragstagare. Och det sjunker hela tiden. Arbetslösheten för människor som kommer från andra länder, den ligger på, jag tror det är under 8% idag. Medan rikssnittet är mellan 15 och 20. Ungdomsarbetslösheten är lägre än den för vuxna. Och då frågar man sig, vad är det som har hänt där? Ja, det var eldsjälar för sådär 15 år sedan som satte igång och
bara sa så här, detta här får inte lov att fortsätta. Och så byggde man upp en egen organisation inom kommunen med specialutbildad personal. Där är vi tillbaka till utföraren. Och det har ju utvecklats år från år. Jag tror det är 50-60 stycken personer som jobbar med de här frågorna idag. Och det är ju otroligt lönsamt. Och det som händer här, det är att kommunen blir ju både investerare som bygger upp detta och utförare. Men då frågar man sig, varför inte andra kommuner som har plockat upp det? Och det finns, men de är få. Och sen gör de på sitt eget sätt. Det blir liksom ingen systematik i det. Och det där undrar jag om inte den typen av organisationer som till exempel Skandia representerar skulle kunna bygga upp en verksamhet som man säger, nu vet vi hur vi ska göra, nu kan vi föra ut den till en massa andra också. Mm. Och jag skulle misstänka det, och där kan man komma in med en annan typ av investeringar, kanske sociala obligationer. Ja. Ja. Vad säger du? Jo, men jag håller med. Ja. Verkligen. Mm. Det. Jag tänker faktiskt inte vara lika snäll nu. Alla dessa versioner, alla dessa möjligheter. Om man tittar i Skandias årsredovisning så är det 250 miljoner som intäkterna är på det här området. Sen säger du att det finns dolda intäkter i form av att ni ger bort det här gratis. Men det känns lite som att vi pratar väldigt mycket om någon liksom innovation och lite grundforskning, lite elbilar över hela. Men i praktiken så har Skandia fastnat i att samhället, att nu kommer en skatt på, nu kommer förmånsbeskattning på sånt där. Ändå så är det så stort värde för individer och samhället så att man borde kunna skatta de här tjänsterna ganska högt innan de inte är lönsamma längre. Vad är det som hindrar marknaden från att ta fart? Och det kanske även Stefan kan tänka lite kreativt kring. Jag skulle vilja svara på den frågan, och framförallt så trodde vi när förmånsbeskattningen trädde i kraft nu i juli att vi skulle tappa mycket kunder. Vi har ökat, men flera andra försäkringsbolag har minskat, och då har vi ställt oss frågan varför då? Jo, jag tror det är för att vi jobbar systematiskt och håller ihop alla processerna. Ja. Att vi står för något annat, vi har inte bara en produkt. Möjligen är det också så att många förväntar sig att den här förmånsbeskattningen är väldigt kortvarig. Okay. Men, det vet vi inte ännu. I partiernas resa in mot mitten så kanske den blir så. Någon mer fråga? Där kommer en fråga. Mats Silvensson, kanske till Stefan här. Strukturer som motverkar, vi har det exempelvis från kommuner här, är det inte så att utjämningssystemet straffar sånt här beteende egentligen? Absolut. Förlåt, jag ska inte svara på det, men det är så. Nej. Är det. Det vill säga att en kommun som skulle göra detta, som skulle samhällsmässigt vara väldigt bra, får ju mindre pengar. Medan då exempelvis Malmö och Göteborg har ju kommit på hur man tjänar miljarder. Och det är ju inte riktigt sådana modeller. Mm. Absolut, absolut helt rätt. Men man ska i för sig också som jag ägnar en tanke åt, att en kommun som har hamnat i ett väldigt dåligt läge kan liksom få väldigt svårt att ta sig ur det igen om man då för all evighet straffas med låg utjämning. Men åtminstone borde utjämningssystemet belöna förändring, så att lyckas man förbättra att man inte blir av med alla pengar man tjänar in i utjämningssystemet. Och då blir min följd lite grann på Sofies inriktning här. Om man då tänker sig totala omsättning och balansräkning på Skandia, så borde det väl finnas rätt mycket muskler man kan göra mer än 250 miljoner. 250 miljoner, om jag nu kommer från en annan bransch, kan vi säga, det är peanuts, för det är inte ens euro. Ja, alltså det, 250... Eller, om jag är lite krasst nu. Ja, man kan säga så här, vad vi har gjort och vänt i resultat. Alltså vi gick ju back med 2,6 miljarder 2002. Idag har vi flera miljarder i överskott. Och vi är ju ömsesidiga, så vi sänker ju premier, ger bort nya saker. Så det är inga 250 miljoner, det är mycket, mycket mer än så. Ja. Det är miljarder. Ja. Fast det intressanta är att det här är ganska dolt faktiskt. Det är inte så lätt att hitta de här siffrorna i årsredovisningen. Så att sälj in dig bättre till nästa år. Ja. För det är uppenbarligen en framtidsgrej här.
Mellan stolarna här ligger alla dessa så kallade giggare som är egenföretagare och tillfälliga arbetare eller jobbar som cykelbud eller vad som helst. Och den marknaden kommer bli fler åtminstone, eller hur en video förändrar, och Jonas Perssons utveckling pratar väldigt mycket i den riktningen. Och där fler kommer att vara, företagen kommer inte behöva ha så många anställda längre, utan alla kommer in på tillfälliga jobb. Skandia har inte så mycket hälsoförsäkring för dem, tror jag. Och vad ska de jobba med? Hur ska vi knyta ihop, hur ska vi göra detta till en affär, både för samhället och för Skandia? Ja, tittar man på de här giggarna då, så kan vi, har ju lanserat hela hälsoupplägget på ett område som heter gruppförsäkring, där jag som individ själv köper försäkring, där hälsoförsäkring är inpaketerat fast i mindre format. Så det får nog giggarna köpa för att ha den tryggheten. Men alltså, man tänker sig ofta att gigarbetare är som människor med väldigt låga inkomster och få andra möjligheter. Men allt mer är giggare också människor som kanske närmar sig pensionen, som jag själv till exempel. Som tycker att det, ja, man är trött på måndagsmorgon planeringsmöten och tar istället sina uppdrag av olika slag. Men som ändå har ganska höga inkomster och är intresserade av att försäkra sig på olika sätt. Och det som är väldigt viktigt också att veta att som egenföretagare, som ju är som gigarbetare till stor del i någon mening, är som väsentligt mycket mer nöjda med sin arbetssituation än vad anställda är. Så det finns väldigt många anställda som drömmer om att vara gigarbetare om de bara kunde fixa tryggheten på ett bra sätt. Så att jag tror att det finns en stor potential där. Ja, Stefan, jag tänkte jag skulle gå tillbaka. Det var ju väldigt mycket du berättade för oss, va? Och där var en sak som jag reagerade för väldigt, och det var ju den här österrikiska modellen med att man bygger upp ett eget kapital som man först ska använda om man nu blir arbetslös. Men jag har ju lyssnat på dig, och det var väl Robert Jidehag för något år sedan, att ni har gjort ett jobb tillsammans som sträcker sig väldigt eller mycket längre än bara till A-kassan. Ni var inne på sjukförsäkring och så vidare. Men det jag kommer ihåg, det var den där inbesparande potentialen. Alltså man jämför kostnaderna för motsvarande försäkringslösningar som vi idag har i Skandia med hur det skulle bli om ni hade infört det. Jag kommer inte ihåg siffrorna, men jag vet att det var väldigt. Kan inte du berätta lite grann om det? Det var inte sant, och jag förstår inte varför man inte börjar fundera i de banorna. Ja, så att det vi gjorde är att ställa frågan i alla trygghetssystem. Om vi skulle införa ett som väsentligt sparande inslag, men inte så stort så att man till exempel bygger upp ett sparande och sen blir man sjuk och blir av med alltihopa, utan det är försäkringsinslag kvar men ändå tillräckligt med sparandeinslag så att man har väldiga incitament att inte vara sjukskriven för länge till exempel eller annat. Och då visar sig att dels så kan man, alltså man kan tänka ungefär så här att idag så mer än hälften av det vi betalar in i skatt är pengar som vi själva får tillbaka. Så att omfördelningen mellan människor som skattesystemet åstadkommer är bara en liten bråkdel av den totala omsättningen. Utan väldigt mycket är pengar som vi själv betalar in och själv betalar tillbaka. Och det som ändrar man, ruckar man på det med ett större sparandeinslag, så blir incitamenten så mycket bättre. Och det gör att man kan få en väsentligt högre tillväxt och högre sysselsättning av det. Är det någon som har en sista fråga? Nej. Okej. Nej, men klockan är dags att lägga av. Men det har varit extremt intressant det här. Och ändå, du vill tillföra någonting, Leif? Nej, jag skulle bara, detta här med de självkörande taxibilarna som jag kunde. Ett bra namn på det är väl skräddarsy kollektivtrafik.
Eller? Ja, precis. Jag försökte också vara kreativ. Och vår som beräkning om detta heter hämta hemma kollektivtrafik. Ja. Oerhört spännande. Men tack så jättemycket. Och jag hoppas att ni andra blev lika kreativa av det här som vi blev.